Tjenare som hans, mitt namn är Mattias, eller mitt riktiga namn är Mattias. Det är alltså då jag som är skaparen bakom Mattias PP här på YouTube. Och det var en riktigt sjukt bra tid jag har haft här på YouTube. Jag har lärt känna många nya människor och det har varit sjukt underbart. Så ni ska inte tro att ni inte har gjort någonting, utan ni har gjort allt man kan. Ni har stött mig när jag behövt er som mest och så. Det har varit sjukt och tack så hemskt mycket för det. Jag kan inte tacka nog för det, men alltså det här kommer vara sjukt tungt och jag vet inte, jag kommer inte må bra efter det här, men det känns som att det här är rätt för mig. Men förlåt, jag ber så hemskt mycket om det här, men jag kommer sluta med YouTube. Förlåt, alltså jag kommer sluta med YouTube. För jag känner att jag har så mycket stress nu på fritiden och jag har tyvärr inte tid till det här att sitta och göra videos. Jag är så hemskt mycket om det. Ledsen. Alltså jag är så jävla ledsen över att det måste bli så här. För jag vill verkligen göra videos. Jag vill inte sluta. Alltså det kommer vara så sjukt tråkigt att svika er. Men tyvärr, jag kommer sluta med YouTube. Det här blir sista videon. Ni kommer få höra om min originala röst. Jag brukar typ ha lite mer inspelningsröst då. Utan det här är min vanliga röst. Och ja. Sen vill jag att ni inte ska gå och hata huggaren för det här. För det är egentligen inte huggarens fel. Eller jag vet inte om det är hans fel. Men det var någonting som hände med hans typ PayPal-konto eller någonting. Men jag vill i alla fall att ni inte ska gå och klaga på han. Det var du som gjorde det, så att Mattias sluta med YouTube. Nej, det var det inte. Det är andra saker också. Utan det är inte bara han som har gjort så att jag slutar. Men jag ber så hemskt mycket om ursäkt för att jag måste ta det här beslutet. Jag hoppas ni förstår mig. Jag känner mig alls inte, alltså jag känner mig så deprimerad nu efter att jag måste göra den här videon. Och det här är sista videon jag kommer att se på några månader. Jag kommer troligtvis ta ett uppehåll i några månader nu framöver. Och alltså jag är så sjukt ledsen att jag måste göra det. Och jag tänker inte betala. Förlåt, jag tänker inte betala. Hur orättvist det än kan bli så tänker jag inte betala. Och jag tänker inte låta er betala, för det känns så drygt på alla möjliga sätt. Jag är så sjukt ledsen att det måste bli så här. Men tyvärr. Men jag hoppas ni i alla fall förstår mig. Och vi hörs om några månader igen. Förlåt mina subs, jag älskar er. Hejdå.